Ja, välkomna till Bebbens hörna efter matchen. IFK Göteborg, Kalmar, Blåvitt som vinner med 3-1. Och jag sitter här med Elmar Jonasson och Marcus Sandberg. Välkomna. Ja, tack. Vi har bara en mikrofon. Så vi börjar med Elmar. Hur känns det efter matchen? Nej, det känns bra. Vi får 3 poäng. Vi jobbar hårt. Vi får lite press på oss i andra. För vi släpper det lite. Men jag tycker vi gör det bra. Och vi får svara oss bra. Och sen tar vi våra chanser. Och det är viktigt i det läget vi är i nu. Du själv gör en riktigt bra insats idag, tycker jag. Känner du också att det stämde bra? Ja, det funkar bra idag. Som jag säger, hela laget gjorde ganska bra i första halvlek. Fick 3 mål och då känns allt lite lättare. Och sen håller vi i det i andra och vi är nöjda med 3 poäng. Du spelar centralt idag. Är det där du trivs bäst? Ja, det har jag sagt för att det är där jag helst vill spela. Men jag gör det som är bäst för laget i vilken match som helst. Och idag var det centralt. 4 avslut på mål i första halvlek som du nämner. Vi gör 3 mål. Är vi riktigt effektiva då? Ja, det är vi. Plus att vi har... Jag tror inte vi har haft så mycket position i laget. Vi hade 57 i första halvlek. Ja, just det. Det har vi inte haft den säsongen här då. Det tycker jag känns bra. Jag tänker på Tobias Hussein andra mål. Det är ett riktigt klassmål. Alla Tobias Hussein. Ja, alltså han är riktigt bra spelare och kommer att spela i en större liga om inte så lång tid. Tror jag. Grattis till segern. Tack. Nu lämnar den här till Marcus. Ja, Marcus. Trots allt ganska lugnt där bak, va? Jag minns i alla fall en lite lurig boll som studsar över där. Hur kände du då? Ja, då fick man lite panik, men det löste sig till slut, så det var skönt. Beror lite på vattnaplanen innan matchen. Så ja, det var lite konstigt. Det märkte man flera gånger att spelarna hade problem också. Ja, halka flera gånger också. Annars är det ganska... Känns som du kommit in nu? Inga problem? Nej, det är det jag har drömt om. Det är bara ut och köra. Gillar läget till att tiden? Jajamän. Jag tänker på torsdag nu, har ni cupmatch, förlust senast 2-0, men känslan i laget måste ändå vara att möjligheten finns att vända det här. Ja, absolut, vi gjorde 3 mål idag så gör vi det mot Alkmaar och vidare. Härligt. Lycka till nu grabbar. Tack. In och fira med grabbarna. Jajamän. Grattis segern, härligt. Tack. Vi lämnar Bemsöna. Blåvitt har alltså besegrat Kalmar hemma med 3-1.